Alltså det är så fint väder idag så jag tänkte jag kan inte bara sitta inne. Vi sticker ut i naturen och lagar lite mat istället. Så haka på mig och pälsbollen på lite äventyr. Det här är ju Linnéastigen som går lite här och där i Uppsala. Det är ju liksom ett perfekt tillfälle eller perfekt sätt att bara ta sig ut. Hitta lite fina stigar och ja, upptäcka och njuta av fin natur. Men vi ska inte gå så långt. Här har vi någonting som kan funka som typ bord. Den här videon den är ju i samarbete med Zlatopramen. Det här är ju deras half and half. Det här, jag har gjort en del grejer med Zlatopramen tidigare. Jag kan lägga en länk till de recepten i beskrivningen här under. Eller ja, de videorna helt enkelt. Men det jag har med mig ut är ju då Zlatopramen half and half. Den ska vi använda i matlagningen. Och sen har vi den här. Det här är ju så att säga den vanliga lagen. Zlatopramen premium lager. Alltså det som utmärker Zlatopramen är ju att de har ju bryggt öl sedan 1642. De har ju viss erfarenhet. Alltid vatten från egen källa, satekhumle från Tjeckien. Medan det här är en lager med en lång eftersmak och en tydlig liksom bäska. Så är det här en vad de kallar för Amber Bohemian lager. Den är lite mer brödig, den är lite mer, vad ska man säga, jag uppfattar den som karamellig i tonen. Den är betydligt mörkare och den är ju fungerande att dricka bara som den är. Men vad vi ska göra nu är att vi ska göra en gryta. Vi ska göra en liten smidig koka på gasolköket, fast inte gasolkök, koka på stormköket gryta. Så att, vad sjutton. Kör väl igång. Okej, en skärbräda behöver man ju alltid ha, va? Jag har ju förberett en liten väska med maten. En del är förberett väldigt mycket och en del är väldigt inte alls förberett. Här har vi ju lite potatis som vi ska i sen. Här har vi en liten bit pancetta. Fantastiskt, nu börjar det regna. Det har ju nästan inte regnat någonting den här sommaren hittills. Varför skulle du göra det nu? Nu gör vi så här att den här skär vi upp i lite små bitar. Därför att vad den här gör det är att den ger det här fettet i den här anrättningen som vi så väl behöver. Och det funkar jättebra med bacon också, förstås. Det funkar alltid jättebra med bacon. Det är en bra grundregel här i livet. Så, ställer den där istället. Nu slår vi på den här. Så langar vi i det här. Drar vi ner temperaturen, eller speeden i den här lite. Vi ska bara... Så, vi bara småputtrar lite. Vi nästan har den på ett absolut minimum. Så här va. Mm. För nu ska ju liksom fettet... smälta ut lite, så vi måste ha låg temperatur här i. Så gör vi lite klassisk, vad heter det? Heter det soffritto på italienska? Lite selleri. Det var inte så jämn skärbröda, men man överlever. I med skälkselerin. Skälkselerin som är så förbannat gott. Allt det här är sånt som funkar jättebra att ha med sig ganska länge ut. Gul lök. Bitar. Rör vi om. Och nu har vi liksom fått ett fettlager i botten. Och det är perfekt att steka grönsakerna i. Så tjongar vi lite morotsbitar också. Hoppsan, den försvann. Morot ger sötma. Kolla på det där, vet du. Här har vi kött. Det här är... entrecôte som jag hade. Men det går jättebra med högrev också. Då behöver det koka lite längre. Något gott kött så här.
Och nu behöver inte köttet brynas. Jag vet att många kommer säga så här, hur ska du kunna bryna det där? Det behöver vi inte göra. Vi ska bara liksom, det här ska koka sen. Det är det som är hela poängen. Lite tomatpuré. Smidigt att ha med sig också. Kött är inte supersmidigt att ha med sig. Om man inte bara är ute över dagen förstås. Men det fattar ni också. Och notera att här i, jag har inte in något salt eller peppar. Alltså ena sekunden regnar, nästa sekund så bara är det värsta solen. Men det här är ju då buljong. Det är en buljongtärning. Så jag har i en halv sån. Och så tar vi våran half and half. Olle. Så har vi den. Och ta-ta om det inte är så att vi håller på att göra typ världens godaste köttgryta. Har vi ganska mycket. För det här kan få puttra en stund. Ni får verkligen ursäkta att ljuset går fram och tillbaka hela tiden. Men det är för att det är så otroligt skeva förutsättningar här. Det är också nu jag upptäckt att min spork har gått sönder. Det var ju en fara det har gått till. Så i alla fall, vi rör om med sporken. Skannen som ger sig. Så här. Nu får jag koka. Och jag kokar här utan lock. Vi kan till och med dra på lite om vi vill äta snart. När det här kokar nu, vad som kommer hända då, det är att fettet i det här köttet, det kommer att smälta. Och fettet i fläskbitarna kommer att smälta. Och det kommer att blanda sig med resten av det här härligt gottiga. Och buljongen. Och allt det här kommer att koka ihop till en så bara ljuvlig gryta. Och blir det för lite vätska, ja men då har vi bara på lite mer öl. Alltså, det är så lätt att ha det lite bra bara. Jag vet att man inte ska packa för mycket grejer, men en nödspork som jag tar med 17 alltid har med sig. Titta, nu har vi en helt ny, fräsch sked. Puff! Om det är så att man inte vill göra det här ute i naturen, utan man vill göra det hemma, då lägger jag ett recept här inunder, även för dig som vill liksom göra det hemma. Det här är ju en superbra liksom, vad ska man säga, grytbas. Men alltså, för det som ger smaken i det här, det är ju ölen och det är buljongen och det är liksom rotsakerna och det är fläsket. Så man får liksom, och det blir så mustigt så det står härliga till. Vi brukar göra den här hemma ibland, på riktigt. Just därför att det blir en sån bra vardagsgryta. Har du andra grönsaker hemma, tjonga i det. Det är jättegott att ha i svamp i den här och det funkar som sagt med många olika typer av kött. Det är jättegott att ha i kyckling också. Högrev är tacksamt för det hittar man ofta till bra pris. Och det behöver koka längre då. Då måste den behöva ett par tre timmar på sig för att bli liksom helt mör. Entrecôte, den skulle man ju bara kunna tunnhyvla, langa i och plocka upp direkt. Ungefär som en shabu-shabu eller som en, liksom en, vad ska man säga, en hotpot. Ja. Salt behövs inte eftersom att buljongtärningen tillför så pass mycket salt. Det blir så jävla gott, ursäkta. Sen hade jag kvar lite så här färskpotatis. Som ifrån, jag vet inte, från någon tidigare måltid typ. Så då langar jag i det också. När jag tycker att det här börjar bli redo. Så, och då har vi liksom helt plötsligt här en fullständigt perfekt måltid. Sånt här skulle kunna frustrerat mig. För att jag hade ingen backup spork nummer två. Vad irriterande. Okej, så kan det vara. Vi lär oss hela tiden. Men jag har en liten gaffel och en liten sked. Så att vi ska vara nöjd med det lilla. Den har jag ju skurit rått kött med. Den måste vi göra rent. Om jag är ute liksom längre period, då har jag med mig små tvättkuddar. Och sen så kan jag bara, och det är liksom små kuddar. Och så har jag på lite tvättmedel på dem. Diskmedel menar jag förstås. Och så kan man bara ha på lite vatten och så torkar man av dem och så vet man att de blir helt rena. Det är viktigt liksom att hålla den hygienen. Men nu kan jag stoppa ner den här för jag är ju tillbaka hemma om en halvtimme igen. Liksom. Så att jag lägger den in. Jag lägger den här helt enkelt. Andra grejer som alltid är bra med att ha med sig ut. En soppåse. Kunna bara stoppa ner alla sopor i och sen så kan man sortera dem när man kommer hem. Men då vet man att de ligger någonstans där de inte sprider sig till resten av väskan liksom. Nej, men inte otur. När jag lagar mat med öl, det brukar funka så här. Om jag vill ha mörk och mustig och liksom gryta, sånt med lite umfi, half and half. Den liksom, vad ska man säga, den matchar en oxbuljong väldigt bra, förstår du?
Jag antar att jag kommer få alla ölälskare efter mig när jag säger en sån sak. Men smakmässigt så liksom de ligger till varandra. Liksom de närmar sig varandra på ett bra sätt. Men den här är också jäkligt spännande att jobba med choklad. Så typ att göra en sån chokladkaka med öl i. Det finns ju chokladsmaksatt öl. Så det är inte helt orimligt så. Men ja, det är ganska häftigt. När det kommer till typ så här kycklingrätter där man vill ha lite mer tryck. I ljusa grytor, klarare grytor, sådana saker. En ljus öl att ha i, jättetrevligt. Men också i när man ska göra typ frityrsmet och sådana, använda en del av vätskan så byter man ut mot en lager. Då, det är jättetrevligt. Det ger liksom en, ja, det blir väldigt spännande smaker. Jag tycker det är supertrevligt. Ska ju smaka av buljongen först då. Kan vara så här oändligt klantig. Skitgott. Det är fan mig helt. Om jag hade varit ute och vandrat länge och jag behövde ha mycket energi i mig, nu behöver jag bara ha vardagsenergi, då hade man tjongat i massa pasta. Då hade pastan sugit upp den här liksom grytvätskan, och det är ju, ja, det är ju det bästa som finns. Då blir det liksom godare pasta får man inte. Det roliga med så här vildmarksmat, det är att det ser ut som, jag vet inte, det är inte alltid det ser så himla gott ut. Men kolla här. Alltså, vem blir inte helt lycklig utav det här? Förstår man varit och hållit på och vandrat några timmar? Eller bara för tusan, om man bara gått hit och satt sig. Det här är liksom livet på en pinne. Med en trasig spork. Statfläsk, den här pancettan. Okej, vad lagar vi för mat nästa gång? Ja, nu är det ju liksom perfekt väder för att vara ute och käka mat i naturen. Gå Linnéstigen, njuta av Uppsala. Vad ska vi köra för något nästa gång? Skriv en kommentar, det vore jättekul att veta. Och hörni, jag gör så att jag lägger länkar till Zlatoprammen, både deras half and half och deras premiumlager. Den här krabaten. I beskrivningen här under. Så kan du gå in. De finns på så gott som alla systembolag. Men skulle ditt systembolag inte ha dem hemma så går det att beställa dem om du så önskar. Med det sagt, Winston, kolla. Nu tar vi gå hem. Hörrni, tack så jättemycket för att ni har kollat. Tycker ni det var kul, tryck jättarna på like. Har ni några förslag på annat vi ska laga ute i naturen, skriv jättarna en kommentar. Om du inte redan prenumererar så gör det. Och som sagt, glöm inte att kolla länkar och all info, recept och sånt i beskrivningen här under. Ha det så bra. Hej!